Tjena killar och tjejer och välkomna till den här Mountguiden. Jag tänkte visa er hur du kan få Pure Blood Firehawk. Jag har inte Mountain just nu, men min kompis Neidari har den. Så att hon får agera lite statist. Det är så här Mountain ser ut. Det är en Ground och Flying Mount. Så man kan använda den som både och. Och den droppar i Firelands som finns i Mount Hyal. Så Firelands är en level 85 instans. Jag skulle rekommendera att vara level 90 för att klara av att sola den här. Och nu när 6.0 precis har kommit innan jag rekordar den här videon, så är du level 90 och högre så gör du sjukt mycket damage i den här liksom raid instansen. Så jag skulle rekommendera att vara level 90 och högre. Jag antar att på level 100 så kommer det här vara väldigt väldigt enkelt. Och bossen droppar utav Ragnaros som är sista bossen. Och man behöver bara köra på raid difficulty normal och 10 man. Så det är i princip så lätt som möjligt, eller vad man ska säga. Så vi hoppar direkt in i raiden. Och som jag precis sa för bara några sekunder sedan, så är det här en raid. Och vi måste ta ganska många bossar för att komma till Ragnaros, som är den sista som håller till här borta. Så det jag kommer göra under den här videon är att jag kommer snabbspola mellan bossarna. Så ni kommer fortfarande se hur liksom jag går mellan bossarna och så, vilka mobs jag tar och så vidare. Och sen när jag kommer till en boss så berättar jag lite kort om vad bossen gör och kanske vad man ska tänka på. Så vi sätter igång. Okej, så nu har vi kommit till första bossen som heter Betlak, som är en stor spindel. Det den här spindeln kommer göra är att direkt när vi går på bossen så kommer den här spindeln hoppa upp på det här nätet som finns ovanför oss. Och det kommer att börja komma ner alls ifrån nätet. Det vi ska göra är att det kommer komma ner, jag tror att det är 2 stycken alls, eller om det är 3, som kommer liksom dingla ifrån det här nätet. Vi ska gå på en av de allsen. Döda den. Och efter att vi har dödat den så kommer det komma ner typ så här en sträng med nät. Då kan vi klicka på det nätet och så kan vi liksom, då kommer vi att åka upp ovanför det här så att vi kan döda Betlak. Efter ett tag, jag vet inte på vilken procent, så kommer Betlak att hoppa ner så att vi kan liksom slå på henne nere, men eventuellt så kan man döda henne så snabbt så att hon bara dör där uppe. Så det vi kommer göra: gå på bossen, gå på en add som kommer ner med nätet, gå på den, hoppa upp. Ja, inte jättesvårt. Så går vi bara på henne sådär. Så ställer vi oss och väntar här bara. Sen kommer ner någon. Här kommer ner en. Sådär, så ska vi vänta på att där kommer den liksom strängen ner, vad man ska säga. Hoppa upp hit. Sen är det bara att köta henne. Såg nu att jag hade min ancestral guidance på lite fel ställen vad jag skulle ha. Och sådär, så hoppar hon ner. Och vi har dödat bossen. Sådär. Och inte svårare än så. Se om vi kan loota någonting roligt. En stav, jättefint. Så det var Betlak. Nu kommer vi ta oss över till Lord Ryolith, som är, eller nej, vi kommer nog köra, eller jo, vi kommer köra Lord Ryolith, för jag kommer säga en liten varför vi inte tar till exempel Alystrasaur direkt efter Betlak. Jag kommer ta upp det lite senare. Så vi rör över till Lord Ryolith.
Så där, då har vi kommit fram till Lord Ryolith. Och Ryolith består utav två stycken ben kan man säga. Right foot och left foot. Själva taktiken med den här bossen är att göra så att han inte går ner i lavan. Han kommer, direkt man går på han så kommer han börja gå framåt. Och man kan styra han genom att gå på till exempel right foot eller left foot. Går man på left foot så kommer han svänga vänster. Går man på right foot så kommer man svänga höger. Men nu när vi gör så pass mycket skada så det bästa sättet, eller nästan det enkla sättet, är att bara ta en fot, typ left foot, och njuka den hela tiden. Så att han bara springer runt liksom i en cirkel kan man säga. Så det är den taktiken jag kommer köra på. Och när han kommer ner på, jag vet inte exakt, kanske typ 10%, 15%, så kommer han hoppa in i en annan form och bli någon slags magma boss. Och då är bara njukan då. Så vi kör. Här nere på den här mätaren så kan man se åt vilket håll han kommer gå. För nu har jag bara gått på left, så liksom kommer han svänga jättemycket left. Det vill säga nu. Så det är bara att njuka på. Så där, och då var nästan död. Så tog vi Lord Ryolith. Det vi nu kommer göra är att vi kommer att spåna Shannox. För de som inte har kört Firelands förut och vet liksom hur Shannox fungerar, så spånar Shannox, alltså Shannox kommer fram när man har dödat ett visst antal liksom trash mobs här ute. Så vi kommer att döda lite trash här tills att Shannox spanar. Sen går vi på Shannox och sen ska jag prata lite om varför jag väljer att ta Alystrazor sist liksom. Så vi tar lite trash. Sådär, så när ni ser att det här kommer fixa i chatten, Shannox yells, yes, smäll dem, bla bla bla, då vet vi att Shannox har spawnat. Shannox börjar genom att gå ut genom den här portalen, eller vad ska jag säga, botten ifrån Belrock. Så vi vill ha lite utrymme att röra den, och vi har ju inte klarat någonting här borta. Så vi tar bara och väntar tills att Shannox har gått runt här, för att Shannox patrullerar typ på den här vägen. Han börjar ju här där Shannox port, eller så här ikonerna, sen går han så här och sen går han upp här och sen kommer han till slut tillbaks till oss. Så där borta är Shannox, så vi tar bara och väntar några minuter. Så då är Shannox här. En lite snabb grej om Shannox. Han kommer att spåna traps på marken. En typ som heter Fire Trap och en som heter Crystal Trap. Står inte i någon av trappen. Om ni står trapsen, står ni i Crystal Trap så blir ni fastsatta och ni kan inte göra någonting. Står ni i Fire Trapsen så tar ni bara mycket mer damage. Så vi sätter igång. Och det är mest bara att håll koll på så att ni inte står i trapsen. De brukar spåna bara rakt under liksom. Men jag hann ta ner han innan han spanar någonting. Det är någonting roligt. Nej. Så det vi ska göra nu är att efter man har dödat Shannox så kan man gå in i den här gaten här. Det kunde man inte förut, för då var det en massa typ eld här. Så jag ska säga lite nu varför vi gör de här i den här ordningen är för att vi ska på Alystrazor. Så ni som har sett min guide till hur man får Alystrazor-mountet
så är man ju uppe i luften och flyger igenom ringar. När man flyger igenom en ring så får man en buff som gör att man gör jättemycket mer damage. Det vi vill göra nu är att efter att vi har kört Alysrosaur och fått den där buffen på, så vill vi flyga över till Belrock och döda Belrock med den buffen. Så det vi vill göra är att vi vill klara allting för att vi ska kunna flyga över med den där buffen ifrån Alysrosaur till Belrock efter att vi har dödat Alysrosaur. Så vi vill klara allt trash här och sen skiter vi i Belrock, så springer vi tillbaks till Alysrosaur efter. Har ni väldigt bra gear så är det typ skitsamma, men har ni lite mindre gear så är det ett bra tips för att mycket, mycket enklare kunna ta Belrock som står här. Så vi tar och tar ner det här trashen bara. Inte någonting super speciellt med det. Så vi tar och spolar fram lite. Sådär, då ska vi köra den här superfräsiga fågelbossen här. För de som inte vet hur den här bossen går till så är den lite småudda. Det är att fågeln kommer komma fram här i början, kommer flyga över. Man kan, om man har riktigt bra gear, nuka ner henne bara under den tiden. Men vi kommer köra så att vi kör riktiga fighten liksom. Då kommer det att droppa några fjädrar här. Man tar upp 3 stycken fjädrar. När man har tagit upp 3 stycken fjädrar så kommer man börja flyga. Och vi vill flyga så lång tid som möjligt för att Alysrosaur kommer cirkulera här uppe och släppa ut, jag tror att det är 3 stycken bomber och en ring. Det vi vill göra är att åka igenom ringen för att då blir våran flygbuff längre. Och att vi, jag tror att det är att vi får mer haste och mer krit. Jag vet i alla fall att det är haste. Så vi vill hålla på att flyga igenom ringarna så mycket som möjligt. Och efter, direkt efter vi har gjort det, så kommer vi att flyga över till Belrock och kunna ta ner han antagligen sjukt snabbt. Så ni får vara beredda på att jag kommer flyga direkt över. Dock när man flyger så är det en stor vägg här på den här sidan. Så vi kommer inte kunna flyga rakt över, utan vi kommer få lov att flyga runt och in genom själva porten. Så det är det vi kommer göra. Och flyg, jag vet att det är många som har frågat mig så här, Noclip, varför resettas bossen när man flyger liksom? Och det är antagligen att ni då, när ni flyger, så kommer ni utanför bossrummet. För att indirekt så är det ett bossrum här, så det liksom sträcker sig ut till de här kanterna. Och flyger ni utanför det, då resettas Alysrosaur bara direkt. Så antagligen varför den resettas för några utav er är för att ni flyger utanför bossrummet. Man måste hålla sig här inne, men man måste ju flyga och ta de där ringarna. De här ringarna är ju såklart innanför bossrummet, så håller ni bara till ringarna så ska det inte vara något problem alls. Så vi ska ha Majordomus det här och babbla lite. Babbel, babbel, babbel. Döda lite druider. Nästan så att man kan döda han. Jag har tagit han lite grann i alla fall. Men jag ska se om fågeln kan ta och komma fram nu. Brr, jättestora fire-grejer. Oh my god. Det man kan göra nu är att vara supernuka henne. Men vi kommer att ta upp fjädrarna som ligger på marken här. Så här kommer det spåna fjädrar. Där, en fjäder. Och vi ska ha 2 fjärdar och 3 fjärdar. Jag har ingen aning om vad som hände där. Men bossen. Nu fick jag reda på vad, eller nu fick jag vara med om att bossen resettades. Och då så här har den gjort förut också. Och jag tror att det är att man hoppar upp för tidigt. Så vi ska ta en fjäder som ligger mer här emot mitten liksom. Så ja, då fick ni vara med på hur att den resettades för mig också. Så vi tar och spolar fram lite tills att bossen har spånat igen.
serve a new master now, mortals. Så där bara. Nu kör vi bossen igen. Tagning 2 kan man säga. Så vi tar upp den här och vi tar upp den där, men vi väntar lite till så att ta upp den tredje tills hon har börjat flyget och sånt. Så vi tar upp den nu istället. Så, sen är det bara att börja kötta på. Vi kommer nog nästan ta ner henne innan hon börjar spåna de här ringarna. Där var en ring. Och här var en till ring. Och en till ring. Så det är att hålla koll på de här ringarna och flyga igen. De kan spåna på lite olika ställen här. Så vissa gånger, ja till exempel nu fick jag lov att flyga upp dit. Och upp hit igen. Och upp hit. Så, då har vi den här flygbuffen. Då ska vi flyga över till Belrock. Om man håller på den här så står det att ja, haste increased med 48%. Och det kommer vi ju ha nu när vi ska köra på Belrock. Så det här kommer antagligen gå ganska snabbt. Sådär, då var det inga problem överhuvudtaget. Så då går man bort hit. Och nu är det ju bara ett stort hål här. Men vi tar och klickar på den här lilla orben till höger. Så kommer det spåna, eller så kommer det bli ett typ en jättestor katsi. Sådär, då var bron uppe och det kommer vara lite mer trash fram tills att vi tar nästa boss som heter Majordomo. Så vi tar och kreerar trashet. Och här ska man förhoppningsvis inte bli... Man blir stunnad om man blir träffad utav deras... Den här hopp-lip-grejen. Och jag trodde att jag kunde gå ut i sista sekunden. Men... man ska alltså hålla sig borta ifrån den där. Så det var bara jag som var lite dålig och inte höll mig borta. Så nu, Majordomo. Här är i princip bara njuka, det är inte några taktiker eller någonting. Så det, vi drar varenda coolan vi har och njukar skiten ur den. Det kommer spåna en add som, om man har lite sämre gear så skulle jag föredra att döda adden som spånar. Dock så tror jag inte att det kommer hinna spåna en add. Men adden ser i alla fall exakt ut som Benjodom och bara att... eller ser ut som hans kattform, bara att den är lite mindre. Så jag skulle rekommendera att döda den lilla katten om ni har... ska man säga... Svårt för att ta bossen. Så det var Benjodom och nu har vi bara sista bossen kvar som heter... Ragnaros. Här på de här två nästa mobsen som heter Molten Spewer och Molten Interruptor, så skulle jag rekommendera att ställa er i melee till i alla fall en av dem. Förstår ni, till exempel om ni skulle stå här och börja njuka dem, så skulle de börja göra massa ranged attacker och de gör det verkligen skitont och ni skulle i princip dö. Så jag rekommenderar att försöka ställa er i melee till en av dem. Och de kommer att spana som röda, ska man säga, spots på marken. Stå inte i dem för att då blir ni uppskjutna i luften och ni blir ivägputtade jättelångt. Och så hann de inte gör det nu. Men om de spånar som röda spots på marken, så stå inte i dem. Så nu är vi framme vid sista bossen som heter Ragnaros och är jättearg just nu.
Ragnaros har två stycken abilities som ni ska tänka på. Den första är trap, man brukar kalla den trap av någon anledning. Det är samma sak som de här skulle ha lagt ut marken. Det är en stor klump som de lägger ut, eller som Ragnaros lägger ut marken. Går du i den så kommer du skjutas upp jättelångt i luften och så kommer du ramla ner och dö. Dock är du till exempel en priest som kan lägga levitate, är du en mage som kan typ iceblocka, är du någonting annat som kan göra så att du tar bort, eller inte iceblocka, jag menar blinka, som kan ta bort fall damage, så kan ni göra det och överleva. Men för en klass som inte kan reducera fall damage eller liknande så är ni i princip döda om ni går i en sån här trap. Han kommer även slå ner sin jättestora hammare i marken och spåna fire elementals ute på kanterna. Och när de kommer att börja gå in till mason i mitten, går de in till mason så kommer det explodera, och har ni inte speciellt bra gear så kommer ni antagligen dö utav det. Jag brukar fokusera på att till exempel slå ner den i mitten, så brukar jag fokusera på att bara typ ta ena sidan. Slå ner den kanske på höger sida, då kommer du bara spana två här och fyra på den sidan, så brukar jag ta de fyra. Slå ner den på vänster sida så spanar det bara två på vänster, och det spanar fyra på höger sida, så brukar jag ta de här fyra bara då. Så det är lite min taktik. Annars är det bara att njuka på. Hoppas att det går bra liksom. Så förhoppningsvis går det väl bra. Vi ska se om han gör sin den här eller om han hinner göra trappen. Splitting blow. Så det nu kommer han slå ner där borta, och han kommer, varje sån här beam spånar en elementan. Och desto mer ni går på elementan sen, desto segare kommer de att bli. Så det är bara att i alla fall göra någon liten skada på dem. Så där tog jag ner dem på min sida i alla fall. Det spånade två där borta, men de gör inte så jättemycket skada, så jag brukar fokusera bara på ena sidan. Så nu slår han igen, då spånar det två där borta, och det spånar fyra på den här sidan. Jag brukar bara fokusera på att ta ner de här fyra bara. Och så spånar det två stycken sådana här lava science i den, när han slår ner andra gången. Ah, det var en sån här Son of Flame call. Sådär. Och nu borde Ragnaros i princip vara död. Sådär. Så det var Ragnaros-fighten också. Allt raid-content som är under Mists of Pandaria har blivit väldigt, väldigt enkelt i 6.0. Så det är bara att börja farma era liksom raid-instanser. Och nu ska vi se om den droppar. Skulle vara lite kul om den droppar nu, men antagligen så droppar den inte. Och det gjorde den inte. Dock så droppade ett... Oj, den där såg lite konstig ut på Dwarf. Jag tar den. Så jag hoppas att ni lärde någonting i den här mountguiden. Det är alltså mountguide för Pure Blood Firehawk i Firelands, som ligger i Mount Hyal här längst nere. Så checka gärna min WoW-kanal, eller NoClip-spelarkanalen. Det finns guider där, det finns PV-guider och så vidare och så vidare. Så jag hoppas att vi ses i kommande WoW-guide eller WoW-video. Så ses vi då. Peace out! NoClip!